Ska vi skåla för dejten först? Kan vi absolut göra. Jag har redan ätit på min glass, men... Skål. Skål. Kul att du är här. Kul att jag får vara här. När det kommer till liksom killar överlag då, med tanke på att du är singel då, vad är det som har gjort liksom att du har hållit dig singel? Vad är det som har saknats, känner du, liksom, från en kille som du har träffat? Jag tror att jag är ganska naiv när det kommer till liksom kärleken. Inte kräsen då? Nej. Alltså jag letar verkligen efter en känsla typ. Ja. Jag tror inte ens jag har någon utseende typ. Nej. Egentligen. Men det där kan jag också relatera till. Jag har liksom inte någon så här visuell, så här ska den här personen se ut. Nej. Utan jag går också mest på feeling. Man känner liksom när... Den här gnistan typ. Eller ja, men det, antingen känns det bra eller så känns det inte bra. Och den har väl inte jag heller känt. Nej. Men du har inget alls här utseendemässigt. Tänker du valde ändå tre ganska... inte lik personen. Ja, alltså, du är ju väldigt fin att titta på. Det var... liksom, det kan jag inte sticka under stolen med. Men jag har väl ingen så här, vad ska jag säga, ja men det här måste den ha, eller det här letar jag efter utseendemässigt. Nej. Nej, jag brukar väl bara säga ärligt att jag tycker du ser bra ut. Tack. Ända sedan du klev in första gången. Precis. Ja. Det bästa med Evelina är väl att hon är väldigt enkel och allting känns liksom naturligt. Även för att vara första träffen så tyckte jag att det var... Det kändes liksom som att jag hade träffat henne förut på något sätt. Ska du inte äta din glass? Du får gärna ta min glass om du vill. Är du säker? Absolut. Bra första dejt. Jag håller med sig nu. Äter upp min dejts mat också. Ta för dig bara. Joakim var väldigt lätt att prata med. Jag fick en helt annan bild nu faktiskt. För detta. Tack själv. Han känns jättemysig och rolig. Han var inte alls så proper och stel som jag trodde, utan han har mycket att bjuda på, tror jag. Jag tror absolut att det finns en känsla som kan utvecklas till något ännu bättre efter idag. Och jag kommer följa den känslan och försöka lära känna henne ännu mer.